Uppgift nummer 7. Under år 1998 skickades 44 miljoner sms i Sverige. Om jag kan beteckna den som en 0 och 44, hoppas att ni förstår. Alltså 98 är min startår, om man säger så. Då är det 0. 44 var det. Och sen under år 2012 skickades, 2012, det är 4 år. Då skickades 16 514 miljoner sms, vad många det var. Anta att den årliga procentuella ökningen av antal sms per år har varit lika stor under hela tidsperioden. Beteckna den årliga förändringsfaktorn med A. Teckna en ekvation med vars hjälp A kan beräknas. Och då har vi ju Y är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Varför det? Det pratar vi om procentuella ökningen. När man har procentuella ökningen då pratar man om exponentiell funktion. Och det här är exponentiell funktion. Så om vi har ju 44 där är lika med C multiplicerar med A upphöjt till 0. Det här är 1. Så har vi C är lika med 44. Det vet ni redan kanske. Och sen den andra då, så har vi 16 514 är lika med C som är 44 multiplicerar med A upphöjt till 4. Det är den som de frågar. Beteckna den årliga förändringsfaktorn med A. Det har vi gjort. Där är A. Teckna en ekvation med vars hjälp A kan beräknas. Då är det här. Vi kan beräkna A här redan om vi har miniräknare. Just när vi har ingen miniräknare så skriver vi här. Den här. Alltså 16514 är lika med 44 multiplicerat med A upphöjt till 4.